I nyheterna klockan 22, skändningen av den judiska begravningsplatsen i Stockholm. Och polisen försöker stoppa antisionisternas möte redan vid gränsen. Nu ska det bli intressant att satsa på svenska aktier igen. Och världens mest kända manliga strippare på väg till Sverige. Vi ses i nyheterna om 7 minuter. Ikväll blir det ett kalasprogram för alla filmälskare. Världsmästaren i reklamfilm, ett av Sveriges mycket få filmgenier, Roy Andersson, kommer nämligen hit. Sångerskan och skådespelerskan Irma kommer också hit. Och för alla socialantropologiska finsmakare, jag kan lova såna här högtidsstunder också. Gérard Depardieu i en storslagen, dramatisk och underhållande film om mannen vars värja var lika vass som hans tunga och vars hjärta var lika stort som hans näsa. Regarde-moi mon cher et dis quelle espérance pourrait bien me laisser cette protubérance. Cyrano de Bergerac, fredag kväll klockan 7:30. Äntligen är han tillbaka i TV4! Arsenio! Showen som alla stjärnor vill vara med i. Arsenio Hall Show. Varje fredag kväll klockan 22:30 i TV4. Juvel vetemjöl, nu till extra lågt pris. I Konsum. Duplo, när livet leker. Pascal Simpson, center AIK. Stor, tung, stryktålig, ivrig tippare. När jag tippar stryk, tar det lugnt. Halva nöjet är ju att pricka in de rätta matcherna. Och andra halvan är ju att kolla om man hade rätt. Stryktipset, mer än bara tur. Noll, sju, nio, 75. Titta noga på din tv-ruta. Bilden är uppbyggd av tunna linjer som flimrar och gör bilden orolig. Philips tar bort flimrandet med hjälp av digital scan och 100 Hz bildrör. Bilden blir helt stilla, skarp som ett fotografi. Prata inte med vem som helst om Philips tv. Prata med en expert. Det är mitt skattegoris och jag går hem. Låt honom inte gå. All right, vi accepterar cirkel. Cirkel som runt ord. Ja! Orden du kommer på måste börja med den bokstav som tärningen visar. Börjar på R, nytt och pryd. Raffset. Raffset, visst. Skaffa dig ett eget skattegoris. När instinkt och teknologi möts öppnas nya vägar. Styr instinkten. Alfa Romeo 155. Nya Carmen. Fotbadet med bubblor.
Cantado är ystad på purfärsk mjölk och kryddad med nyrepade örter. Cantado, den äkta franska färskosten. Åh, köttfärssås gick inte bort. Ska man behöva tvätta om för att få det riktigt rent? Måste jag tvätta två gånger för att få bort chokladglass? Tvätta om? Tvätta två gånger? Nej. 53% av konsumenterna måste tvätta om ibland. Via lyssnade på er och skapade flytande via mikro. Den stora skillnaden är liposystemet. Vanliga flytande tvättmedel har svårt att ta bort fetthinnan som täcker många fläckar. Men flytande via mikro tvättar snabbt bort fettet och fläckarna försvinner på en gång. Renare än så här kan det knappast bli. Tvätta två gånger? Nej, jag använder flytande via mikro. Flytande via mikro. Mikroeffektivitet för envisa fläckar. 07975. Det var väl lite svårt. Philips 28-tums stereo-tv med nytt bildrör Blackline S som ger kontrastrik och knivskarp bild även i dagsljus. Du får också fjärrkontrollen Easy Logic, extremt lättläst, enkel att använda. Just nu köper du den räntefritt i 12 månader hos Onoff. All engines running, lines commit. Lift off, we have lift off. Really moving down the track. Okay, Al, beautiful. We can see you coming down the ladder right now. It looks like you're about on the bottom step and on the surface. Okay, you're right. Al is on the surface. And it's been a long way, but we're here. Mm-hmm.